meters då! Här sprang jag när jag var en ung liten kille utan pubisar och kolla på hårdrocksband. Mayden! Just den här dagen, för en jävligt länge sedan, jag är Lucia, afton. Akten! Fy fan! Tjata på min mamma och pappa att jag skulle få upp och kolla på det här. Det var en... Vi snackade 1983, mina vänner. Peace of war! Och... Snälla... Jag och Caroline har fått plats nu. Cover. En kort, men i alla fall. Hur som helst, jag försökte kolla på den här och... Det var från Dortmund, Westfalenhallen. Det var Scorpions, det var Ozzy Osbourne. Det var Iron Maiden, det var... Wow! Det var Def Leppard, fortfarande med två armar. Och alltså det var Grotus, för fan. Och så det kanske det var till. Hur som helst. Att det är just den här dagen, det är helt otroligt. För det var då jag blev hårdrockare och det är därför jag står här just nu. Så för mig är det extremt jävla speciellt. Jag har stånd just nu, men det ser inte jag. Det känns väldigt bra. Förlåt mamma, du hörde inte det här. Anders! Efter den här spelningen som är efterfest hos Niklas, är det okej? Niklas! Jag för Peter också. Daniel! Klapp här! Hur är en gammal låt? Den här är från Jester Racing, The Artifacts of the Black Rain.